Det här är paradrätten med Torgny Virén. Vilken ära att ha dig här. Du är präst i Jönköping. Stämmer. Skolpräst. Mm. Och så här, vanlig präst. Typ. Kallas, precis så. Helt vanlig präst är jag. Är helt vanlig präst. Vad är din titel? Är det bara så här, präst? Präst. Oh, alltså, mäktig. Riktigt mäktig, klassisk. Ja. Klassisk titel ändå. Mm. Präst har väl funnits i många år liksom. Det har det faktiskt. Känns det bra att vara med i paradrätten? Alltså jag mejlade ju dig så tänkte jag att du kommer säkert inte ha tid att svara och du har så mycket. Det pinsamma var ju bara att min paradrätt är fläskpannkaka. Men det är inte alls pinsamt. Annars så tycker jag att det känns jättebra. Gillar du att laga mat? Ja, jag kan 12-15 rätter utan recept. Okej. Och de... Ja. De återkommer. Ja. Det är jättekul. Välkommen hit. Tack. Det där, han som sitter där bak och ritar lite, det där är Kalle. Han bor här i den här lägenheten från 1650. Hej Torgny. Välkommen hit. Tack så mycket. Präst, det är spännande. Vad får du för vibb av Torgny Virén? Eller Toje som han också kallas. Värme. Nej men lyssning. Det är spännande. Tack. Lyssning tror jag är viktigt i ditt jobb. Så du är nog väldigt bra på ditt jobb, utan att känna dig alls. Det ska bli spännande att veta mer. Jag vill också lyssna mer. Jag får kritik ibland att jag pratar väldigt mycket och avbryter. Och det är för att jag vill prata med folk. Men du är så artig och lyssnar verkligen. Och då tror jag att jag kommer behöva... Nej, men jag tycker det är... Jag är genuint intresserad. Okej. För ett tag sedan var jag på ett ställe där man fick ta upp en egenskap hos sig själv. Mm. En enda. Och jag funderade på vilken ska jag ta. Och då tog jag snäll. Oh, det är en självklar egenskap, men man kanske inte lyfter det så ofta. För den känns lite så här... Varför Tantig. Ja, oh, man kanske. Ja, faktiskt. Får jag bjuda på lite glögg? Ja, gärna. Då kör vi lite glögg här, det andra advent. Mm. Varför firar vi advent? Alltså, Torgny, kan du inte lära oss? En förberedelse inför julen, och det är en god förberedelse. Och jag tror att det här med förberedelsen... Många gånger kan jag tycka att det är nästan häftigare innan någonting än under. Och just att förbereda julen och förbereda så här, det tror jag att vi behöver. Både med mat och med pynt. Alltså ritualer och traditioner och sånt. Ja. Varsågod, här får du en liten mugg med... Åh, titta, nu är det jul. Är det James Dean? Skål. Det är en idol, ja, James Byron Dean. Mm. Men advent betyder ju ankomst. Mm. Och inte väntan, som man kanske kan tro. Stämmer? Stämmer vad du kan. Det är inget du kommer inte vara så här präst som kommer på husförhör. Som det var, ni vet, Kristina från Duvemåla tid. Du var lite strängare präster på den tiden, känns det. Mm. De var inte snälla. Jo, det var de. Nej, men de var kanske inte alltid snälla. Nej, nej. Som du, Torgny Virén. Föredrar du Toje eller Torgny eller? Ja. As you like. Det är också klassiskt så här snäll person som bara, men du får välja själv. Mm. Du bara börjar. Ja. Och så kommer jag bara haka på eller ställa frågor. Två eller tre ägg kan man ta. Ja, du kör lite på känsla bara. Exakt. Vad du har för humör den dagen. Exakt. Jag måste förklara kanske för tittarna. Alltså jag är från Jönköping. Och jag har varit med i Svenska kyrkan. Inte så här från en kristen familj. Vi var lite mer så här scouter och friluftsmänniskor. Men jag var alltid med i olika barngrupper och konfirmation och allt sånt. Mm, mm. Och då figurerade du som en liten... Du kom som en liten så här gästspelare ibland. Mm. Någon konfirmationsundervisning eller... Ja, just det. Kunde du hoppa in lite grann och sådär. Ja. Och jag tyckte alltid att du var så karismatisk och du har så härlig röst och du är så bra på att berätta och sånt. Och ja, sen, jag gillar det. Nej, men du är så bra på det. Och sen var du faktiskt präst på min kompis pappas begravning. Mm. Och det var också något jag tänkte på. Trots att det var så sorgligt och allt var liksom... jättehemskt och den här personen hade varit väldigt sjuk och så bara kände sig så tryggt att du stod där. Mm. Och du pratade på ett så fint sätt om livet och det här livets träd som var liksom som en takmålning i det kapellet där vi var. Så att det var därför jag ville bjuda dig. Alltså om du undrar vad du gör här och vad tittarna undrar så här, men varför har du bjudit in en präst som är sådär härlig liksom? Hur är det att hålla i begravning? Jag tycker det är en viktig sak. För mig är det viktigt att på något sätt få en bild och förstå den som har dött. Ja. Ibland kände jag ju den, men ofta gjorde jag inte det. Men att få en bild av och sen att det får prägla begravningen. Så det blir personligt. Ja. Och att den får vara i fokus på något sätt. Ja. Den personens liv och vad den ville och vad den drevs av. Och,
Det är personen värd, tycker jag. Jag känner ju direkt att jag litar på dig som präst. Alltså du inger ett sånt stort förtroende, tycker jag. Mm. Och trygghet. Ska jag vispa här? Precis så. Nu tar jag över här. Ja, det är underbart. Nej, men alltså vi samarbetar. Kalle, Kalle. Jag har något roligare än glögg. Kom. Truls. Hej. Är du här? Jaha. Har du varit hela tiden? Jag har varit sen förra veckan. Men det här är Truls. Alltså en av de coolaste personer jag vet. Han driver företaget Rescued. Alltså, det är ett otroligt coolt bolag. Kan inte du bara berätta vad Rescued är för något? För alla ni som inte vet. Jo, men 40% ungefär av allt som odlas i världen slängs av massa knasiga anledningar. Så vi bestämde oss för några år sedan att det där måste vi försöka ta hand om. Så vi gör massa roliga livsmedel på det där. Typ juice, shots, vintermumma som är vår variant på glögg. Så det är den du ska få idag. Roligare alltså än glögg. Det här är då äpplen. Vi fick faktiskt in 11 ton äpplen ganska nyligen som har åkt i de här flaskorna. Och då har vi kallbryggt den här äppelmusten med kanel, kardemumma, ingefär och pomerans. Och så har det blivit så här göttigt och kryddigt. Och sen har vi värmt på den här nu. Och sen har jag vispat upp lite grädde. Och sen så lite pepparkakor från Annas pepparkakor. Och jag är så glad att vi får umgås och äta vintermumma och inte Sofia. Nej. Hon är lika gammal glögg. Du kan få strössla om du vill. Lite krisp och lite extra gott. Oh, gud, är det jobbigt för dig att jag... Nej, men det... Är det okej okay att jag är så? Det är helt okej. Okay. Vill ha mycket lite grädde? Oh, nej, jag blir typ kär redan när jag går. Koncentrera dig på pepparkakorna nu. Ja, snälla. En sak i taget. Det är en präst här faktiskt. Oops. Varma äpplen. Sluta. Ja. Varma äpplen, grädde, pepparkakor. Det här är vad jag kallar julstämning. Men visst är det gott? Och jag blir så ivrig. Du är så entusiastisk, du spiller överallt. Jag blir så generad, tror du. Det här går inte. Alltså det här är otroligt gott. Varför skrattar du åt mig? Nej, men för att jag är glad att du gillar det. Alltså du är så cool. Vill du bidra till en bättre värld där inte frukt slängs i onödan och samtidigt njuta kring jul? Kom ihåg det här varumärket om du inte har sett det förut. Rescued. Otroligt häftigt. Det tycker jag också. Och gott. Tack för att du kom. Tack. Skål. För att vi får vara ensam utan Sofia. Tillbaka till henne nu. Och Toje. Heter utbildning så här, präst. 300 poäng. Ja, alltså... Ja, religionsvetenskap heter att man läser. Så att, ja, ja. Och vi, man börjar med att läsa samtidigt som religionslärare. Blivande religionslärare. Har ni gått tillsammans? Mm. Så från början, aha, de första åren så läser man, och då är det inte sagt vad man ska bli, utan man kan ju använda det till att bli lärare till exempel. Aha, eller bli... Säger man inte det högt då? Vad man har för ambition? Nej, det... Det gör man inte. Det skäms man för. Nej. Nej. Nej, man känner halva klassen är fromma och vill så här gå ut i världen och sprida budskapet. Nej, men alla är inte säkra heller riktigt, tror jag. Så att, nej. Nej, men det visste inte vi heller på journalistutbildningen. Vill man gå radio, tv eller tidning? Ja. Visste man inte första året? Nej. Det kunde ändras med. Ja, det kunde det. Men var det någon religionslärare som blev präst? Som inte... Tänk om det var så det var. Så kunde det bli. Men gud. Så kunde det bli. Var det en självklarhet för dig att du skulle bli präst? Nej, nej. Det var det inte. Nej. Det var inte så här ditt drömjobb när du var liten grabb. Och... Ja, men lite kanske ett tag. För pappa var pastor. I frikyrkan, ja. Så att... Då ville jag vara som pappa. Men sen på egentligen mellanstadiet så ändrades det där. Och högstadiet så var det... Och vad tänkte du då? Nej, men kanske mer på gymnasiet så var det journalist som jag tänkte på. Mm. Och du har ju skrivit böcker och så. Mm. Ja, men jag tycker om att skriva och så. Du är så duktig på det. Jag har läst vissa av dina böcker. Jag kan lägga länkar här nere så kan folk köpa dem. Nej, och sen har jag jobbat en del inom vården, så att jag funderade ett tag på om jag skulle krångla mig in på medicinutbildningen och så. Men, okay. Men sen så sen kände jag att det här med livsfrågor har jag brottats med dem. Ah. Verkligen alltså. Gott och ont och varifrån kommer vi, varför är vi här, vad är meningen med livet och döden och sådär. Så det blev nog att jag började läsa filosofi och sen blev det religion och sen... Men var du liksom kristen hela den här vägen? Nej. Nej, jag tappade min tro i övre delen av tonåren. Okay. För att jag är uppvuxen med det och sådär. Men sen, och det var nog lite bra på något sätt. Att då allt slog sönder. Precis alltihopa. Ah. Så att jag kunde helt enkelt inte tro. Och det, var det en faktor eller var det flera saker som hände? Ja, en rad egentligen. Ja. Ah. Och då började du tvivla och så här, allt det jag har fått höra kanske inte stämmer. Exakt, och vem är jag i allt det här? Ja. Är det fel på mig för att jag inte... Ja, känslan av att jag har suttit på en gren uppe i ett träd och
tänk om den är mörken. Tänk om den rasar. Tänk om, tänk om det inte finns något. Ja, sådär. Och det, det brottades jag med i. Och jag brottas fortfarande. Det finns inte, det är inte så att du har alla svar nu, bara att du nej. Jag trodde jag skulle hamna där till sist, att jag skulle komma fram till en sån här absolut säker, men det, nej. Det kommer aldrig. Det kanske är skönt för folk att höra också att inte ens du har svar. Nej. Fast folk söker sig till dig för svar. Och samtidigt så vet jag inte om man vill ha svar. Varsågod, tro så här. Nej. Man måste gå sin egen väg. Man måste hitta sin egen tro på något sätt. Ja. Och vad var det som tog dig tillbaka till att du blev mer övertygad igen? Om du hade tappat all tro. Och så nu är du ändå präst. Alltså det var som en gammaldags vågskål. Jag la i vikter. Och så tyckte jag ändå att det är mer som talar för än mot. Och jag tänkte nog att när jag läser religionsvetenskap och sådär, så kommer det till sist att bli så här. 100-0. Men det blev det aldrig. Utan fortfarande så har jag saker i den andra vågskålen som talar mot. Jag blir fascinerad för att jag har alltid varit en sökare. Men nog ännu mer en tvivlare. Och vad var det som fick dig att liksom kunna acceptera frågan istället för svaret och ändå gå in helt i en gemenskap som ändå till exempel Svenska kyrkan är i ditt jobb eller i det beslutet? Vad var det? Jag brottades med det här och läste väldigt mycket och läste olika världsreligioner och så här. Och sen hittade jag på något sätt min tvivlande tro på att det finns något högre och att det... och så testade jag, alltså ryms detta inom... alltså funkar det här att bli präst på? Det är så ödmjukt sätt tycker jag av dig. Jag var ärlig liksom i det, att så här tänker jag, så här tror jag. Räcker det här? Och då så sa de att ja, det gör det. Okej. Och så kanske det inte är i alla trossamfund riktigt heller. Nej, det kan vara så. Men samtidigt, det måste finnas en spännvidd i alla. Annars är det en liten sekt faktiskt. Där alla måste... Exakt. Så det måste finnas en rörelsefrihet. För vi är olika. Och det finns inte två människor som har precis samma bild av Gud eller etik, vad som är rätt och fel. Alltså, det som jag tycker nog är styrkan i... Ja, det är egentligen alla kyrkor, men svenska kyrkan, det är att det är så brett. Det finns sådana som tror så här och det finns sådana som tror så här. Och när det är så brett så kan jag tänka att då kan det finnas plats för mig också. För att jag skulle inte må bra av att liksom trängas in i ett hörn så här. Man får faktiskt tro på olika sätt. Och man till och med ska det. Du är skolpräst också. Och det liksom finns, det finns så här skolpräster som... Du går runt i korridorerna i princip. Ja, men också rätt mycket på lektioner och pratar kring oftast etik. Alltså relationer, bemötande och rätt och fel. Just det. Vi säger att du är på ett högstadie. Och där är ju högstadieelever, alltså det är en speciell ålder. Men också en jätteviktig ålder. Ja. Det är där jag minns dig ifrån. Jag konfirmerades och man hade de här frågorna. Och... Känner du att de tyr sig till dig, eleverna? Eller är de mer så här... Ta lite avstånd och lite liksom... Alltså från början så kan det nog... Och det här med präst är ju också lite... Va? Typ. Ja. Vad är det? Man vet liksom inte riktigt. Nej. Så att det gör att det finns... Jag kan tycka det, att det finns en... Men jag kan sporras av det, faktiskt. Ja. Och inte minst... Det är att du vill att de ska veta vad det är du jobbar med, eller? Nej, men att om jag kommer in i en högstadieklass eller gymnasieklass med bara grabbar liksom och brötar in så där och så sätter de sig med fötterna på bordet och kepsen så här och så kan jag spåras av det liksom att tänka att jag ska försöka säga någonting som gör att de faktiskt känner att det här är bra. Han har något, den där gubben. Som, han är inte dum, den gubben. Så jag tycker det är kul att jobba i motvind lite grann. Att försöka att nå fram och hitta någonting. Men blir du irriterad någon gång? Nu får du vara tysta, grabbar. Alltså, jag kan bli det. Men när jag visar det så känner jag nog att jag alltid har förlorat. Någonting av förtroende.
Ja, men är det inte jobbigt att vara så storsint hela tiden? Snäll och bara, det är okej. Ja, men det är därför jag inte är lärare. Nej, då har du varit en annan. Ja, för då, precis, då måste man. Ja, du kommer in lite då och bara, ja, jag gör lite etik och sen minglar vidare. Ja, exakt. Ja, men det, ja, det känns ändå härligt. Mm. Alltså, hatten åt till alla lärare. Verkligen. Där ute. Ja, ja. För att de orkar. Hur ställer du dig till den eventuella kritik mot så här, att ta in kyrkan eller Gud eller kristendomen i? Typ i skolan och... Ja, men alltså, bjuder jag hem någon som är vegetarian, så självklart bjuder jag på... Fläskpannkaka. Och det är samma sak. Kommer de till kyrkan allihopa liksom så här, och där finns muslimer och det finns sådana som inte tror och så serverar jag ju inte det jag tänker, utan då serverar jag någonting som de, jag tänker att de vill ha, de behöver. Alltså eleverna i det här fallet. Ja, precis. Och det gör att då pratar jag ju inte Gud och Jesus och så, utan då försöker jag prata med någonting som jag tror att de behöver höra. Och som alla liksom ändå kan känna att det här kan vi enas om. Det handlar mer om mänskligheten. Ja, precis. Ofta så, ja. Och det är ju lika i alla religioner. Ja, ja, men det är ju det. Vi lever ju i ett mångkulturellt samhälle, men vi behöver ändå ett kitt, någonting som förenar oss, och det är det jag känner att jag skulle vilja bidra med på exempelvis en skolavslutning. Ja. Att tala om det som förenar oss liksom, och det. Ja. Och då behöver inte det vara Gud och Jesus. Nej. Det är ju ett jätteproblem faktiskt att hur får man 9 miljoner människor att leva någorlunda i harmoni. Verkligen. Ska vi steka fläsket i smör? Ja, ja. Kom, ja. Tony, kom Torgnys gamla skol. Alltså, vår fotograf Tony hade ju... Du hade Torgny som skolpräst. Och Nicka. Ja. Han får inte prata. Han har ingen röst här i paradet. Nej. Och sen Kalle, funderar du lite? Kommer Tony komma till dig snart, Kalle? Så kan du fundera på vad du vill säga. Finns Gud inom eller utanför oss? Liksom den allmänna berättelsen för... Någon som inte är jättekristet uppväxt är väl så här, Gud, han är i himlen och man kan be till Gud. Och då känns det som att man skickar ut någonting. Snarare än att göra det inombords. Fast man kan ju ändå tänka en bön och då kanske man tänker att Gud är inom. Men för att svara enkelt på din fråga, Kalle, så säger jag utanför. För det är nog så mitt huvud att många liksom skickar ut saker till Gud. Mm. Och att Gud har en kraft och en makt och han är någonstans annanstans än här. Men jag har ju alltid tänkt på tro som något personligt. Du säger också han, också spännande tycker jag. Ja, just det. Könade jag Gud utan att veta riktigt. För mig i alla fall så är nog Gud både utanför och inuti. Mm. Och samtidigt så tror jag att Gud också är större än så. Gud är inte bara i mig utan i alla. Mm. Så. Båda ni två kommer ju från en troende bakgrund på helt olika sätt. En familjär och en i uppväxten och uppväxtmiljön. Ja. Och det gör ju inte jag alls. Alltså alla mina teologiska funderingar har varit ganska provokativa, tror jag. Alltså jag kommer från en miljö där sånt snarare har föraktats. Alltså jag tycker så mycket om när du säger att min tro... Jag känner mig fri att utveckla min tro. För att så tror jag det är att vi har en tro allihop. På något sätt. Tror man inte på Gud så är det också en tro. Så att någon sorts föreställning, alltså någon sorts tro har vi nog allihopa. Det är du som gör fläskpannkakan, Sofia. Ja, men du har ju så mycket bra att säga så jag bara står och pillar med grejer. Men jag tänker, det där när du sa när du är skolpräst så vill du inte pracka på någon Jesus eller Gud eller din personliga tro. Du är ändå en präst och du jobbar i Svenska kyrkan. Finns det någonting i ditt uppdrag som är liksom att kyrkan någonstans ändå vill omvända folk, eller man kan använda olika ord, välkomna folk, eller att de ska också bli kristna? Alltså jag tänker inte riktigt så. Jag vill få folk att tänka, jag vill få folk att utvecklas, och vad det leder till, det släpper jag på något sätt. Okay. Sen brukar jag inte gräva upp och kolla vad blev det av den här plantan liksom, utan det släpper jag. Du har vattnat lite, tänker du. Och sen så är det... Ja, precis. Alltså, precis som Kalle sa, alltså, var och en måste hitta sin tro. Ja. Och hur den ser ut och vad den blir, det... Nej, för mig är det inte så viktigt. Jag är jättegärna med längs vägen, men var och en måste hitta sin tro. Du är så bra. Jag minns en grej du sa på en
undervisning. Så vi pratar om det här sociala och hur vi möter andra människor och visar respekt och sånt. Mm. Och den här har jag tagit med mig, den här liknelsen. Du sa det så här, alla människor har staket så här. Just det. Känner du igen den liknelsen? Ja. Mm, mm. Och när man träffar någon första gången, då kanske man knackar på lite och sen kanske jag välkomnar dig. Då öppnar du grinden och tar ett steg närmare. Mm. Och så finns det ju så här, att bjuda in någon i sitt hjärta typ. Mm. Men vissa människor, de struntar i det. De tar en bulldozer och bara kör igenom alla så här staket utan att visa så här respekt för den personliga gränser och sånt. Och jag minns inte mer vad poängen var med det. Men jag tyckte jag bara, det är så sant. Det jag tycker är spännande med allt sånt här, och det nog gör att jag har lite svårt för religion, även om jag då är väldigt intresserad av tro, det är återigen det här maktperspektivet. Mm. Att vi genom dogmer och tradition gör det svårare för människor att tänka själva. Mm. Och den makten som gör att kyrkan till exempel fortfarande döper barn har jag svårt för. För det tycker jag är ett övergrepp på ett barn. Jag tycker att tro är så pass viktigt att det är någonting som man ska utveckla själv. Det här som du säger är verkligen ett dilemma i religionen överhuvudtaget. Mm. Att när det blir en gemenskap, vi tror på det här, så blir det också ett dom. Då finns ett dom. Mm. Att vi tror och så de tror inte. Och så blir det något exklusivt. Och det är ett jätteproblem som man faktiskt jobbar med, tror jag, i alla religioner. Mm. Att det här, faran i det här, vi och dem. Vad händer med dem som inte tror och sådär? Det som blev min vändpunkt var just ett beslut. Alltså efter att i ett helt vuxet liv, eller i alla fall upp till 30, drygt 30 års åldern, har liksom funderat och trott på kammaren, så insåg jag vikten av den gemensamma andakten. Alltså ett kollektiv. Mm. Och jag var mogen nog i mina egna funderingar att kunna ha flera tankar i huvudet samtidigt. Att jag behöver inte skriva under på hela liturgin eller på hela kyrkohistorien för att kunna få ta del av en gemenskap. Mm. Alltså jag var färdig i mitt eget grubblande. Ja. Det i kombination med att inse att alla tror hela tiden, men jag kanske vill välja att tro på det som jag mår bra av. Mm. Alltså du sa det inledningsvis, vi tror ju allihopa. Mm. Frågan är vad man väljer att tro på. Mm. Mm. Vi tror på Instagram, vi tror på algoritmer, vi tror på massa saker som vi inte förstår. Ja. Men jag vill välja att tro på försynen. Jag vill välja att tro på att mitt förnuft kanske inte är det allra bästa. Jag vill välja att tro på att, ja precis, förnuftet kan hjälpa mig i vissa praktiska saker. Mm. Men jag vet inte bäst. Det är mycket mer komplext än så, till exempel. Mm. Precis så som i kyrkohistorien, jag som gillar historia som ni vet. Nej, men så kan man inte tala om tro när tron var övergripande. Vilket gör att det som vi tror på idag vet vi inte ens om är tro. För det är så självklart. Vi tror på pengar, vi tror på kapitalismen, vi tror på sociala medier, vi tror på avatarer. Vi tror ju på massa saker hela tiden. Vi tror på tvåsamheten. Ja. Och så fort du börjar tvivla på de här sakerna blir det ganska svårt att leva. Då hamnar du alltid lite utanför. Det är mycket att begära av en människa att vara en tvivlare, märker jag, hör jag nu när jag, som jag har varit hela mitt liv. Mm. Det kanske är därför jag har varit så ensam också. Alltså, det är intressant. Mm. Mm. Men om du känner dig ensam, gör någonting åt det, som Marianne Mörk sa. Men vilken är din favoritsalm? Jag vet inte. Hjälp. Guds kärlek är titta. Som stranden och som gräset. Är vind och vind och ett oändligt. Det är en stor hit i kyrkan. Och där gå och komma. Lite moll där. Att säga ja. Nu kommer jag till Gud och säga nej. Aha, där får man också välja. Det är därför jag gillar det. Bra. Snyggt, Kalle. Tro är inte vetande. Nej. Men det har varit viktigt för motståndsrörelsen mot kyrkans makt att missförstå rent liksom ortografiskt ordet tro. Mm. Tro handlar på många sätt om tvivel, redan i grundsatsen, redan i ordets betydelse. Eller, tro handlar om att välja ett enda ord som gör att jag är troende. Det är kärlek. Mm. Om Gud finns så är det en kärleksmanifestation. Mm. Det är det enda det handlar om. Mm. Och det är ett val. Man kan välja
att tro att alla bara är ute efter att snå åt sig det mesta för egen vinning och sånt. Men jag tror inte, jag tror att det är mer komplext än så. Behöver man kyrkan och kristendomen för kärleken? Ja, för hur ska vi kunna, kärlek är gemenskap. Du kan aldrig, kärleken kan du inte sitta och fundera på hemma på kammaren. Nej, men gemenskap behöver inte heller ha med kristendom och religion att göra. Jo, för mig är det det. Ja, det är det som är avgörande, för det är kärlek. Kärlek kan ju inte utöva ensam. Du kan sitta och vara smart och teologisk och kan Gud finnas om. Men det är egots och det här individualistiska liksom, demonteringen som är grunden i tro för mig. Vad tänker du, Toje? Tycker du om hur Kalle pratar? Ja, verkligen. Hur smart, Kalle. Och jag tror att... Vilken fin skjorta han har också. Om man bara får ta ett enda ord religion som det viktigaste, så är det definitivt kärlek. Att kärlek kan missförstås i vår tid som någonting också, återigen, någonting som man ska ha i ett liksom individualistiskt samhälle som ofta är väldigt sexorienterat och erotiskt eller tvåsamhetsorienterat i relation till. Men kärlek är ju väldigt stort om man liksom verkligen känner efter. Alltså, det är mycket mer än bara att få ligga eller skaffa en barn eller hitta en partner. Det är mycket mer. Och hur kan man bli kärleksfull? Jag tänker att det är lätt att gå runt och vara lite bitter i livet och missunnsam och man känner sig orättvist behandlad. Och att känna så mycket kärlek, hur gör man det då? Tony tyckte jag var lite unket här. Alltså vår fotograf Tony? Ja, precis. Ja, det tyckte han. Så han öppnade fönstret. Ja. Och lite så tror jag, alltså, en bild av kärlek, att man måste öppna upp. Och då kommer det in friskt. Men alltså, ni förstår ju varför vi bjöd hit Toje idag. Kalle, hör du? Han hittade alltså, här så. En predikan i allting. Jag bara beskriv lingonsylten, så tyckte Toje bara, lingonets färg, kärleken röd, finns i skogen, skogen. Du är så bra. Åh, detsamma. Nej, men, är det jobbigt att få komplimanger? Nej då, det är gott. Inget är jobbigt för dig. Nu äter vi, tycker jag. Havet har lagt sig och vintern är så tyst. Som det var första gången så ser jag på nytt. Staden har Torgny Toje Virens paradrätt. Alltså, det ser otroligt ut. Den ursvenska fläskpannkakan och den rinnande lingonsylten. Och den frasar så härligt. Ljudet. Oh. Och också skönheten, hur brunhet kan vara så vacker. Oj. Okej, får man smaka eller? Känner du dig nöjd bara rent utseendemässigt med maten? Absolut, ja. Absolut. Och jag är så ivrig. Jag är så ivrig också. Skål. Skål. Jag håller med. Åh gud, vilket fluff. Missbrukar inte Guds namn, Kalle. Och det här. Vad gott. Det här är ju kärlek på en tallrik. Ja, det är det verkligen. Det här är så här, en regnig tisdagskväll i oktober 1998 i min barndom. Så åt man den här så kändes allting kanon då när man satte tänderna i den. Och ganska ofta när vi kom hem till min mormor i Ulricehamn så hade hon gjort sån här pannkaka. Och det, ja, alltså mat, det sitter där. Smakminnen ändå som kommer tillbaka. Ja. Har du barn? Hur många? 3. Hur har det varit då? Med tron och barn? Alltså, de har ju vuxit upp. Det är speciellt att växa upp i en prästfamilj. Och det är ju också ett lite halvofficiellt jobb. Exakt. Kompisarna visste ju liksom att deras pappa var präst och så. Så att det är på gott och på ont, tror jag. Men vi pratade om det med tro. Alltså, var och en måste hitta sin väg. De har hittat sin väg, tror jag. Jag tänker... Kalle har skadat sig här under platingen precis. Det forsar blod. Ja. Fläskpannkaka är farligt. Hur har de kunnat revoltera kring den? Det finns inget att revoltera kring. Men man måste ändå hitta sin. Ja, det är det jag menar. Ja. Och det är ju ofta att göra tvärtom mot föräldrar. Ja, det är den lätta vägen. Ja. Och ingen vill ju bli en kopia av sina föräldrar. Så att de har skapat sig något eget. Det kanske hade varit revolten. Ja. Att bli en liten Torgny Wirén kopia. Ja, men de har inte så här, om jag mer rak fråga. De har inte så här, jag tar avstånd från allt vad kristendom heter. Nej. Nej, det har de inte gjort och det har de inte behövt heller. Nej, så, utan de, underbart ändå. Att inte behöva revoltera. Skål för det. Skål för att inte behöva revoltera. Men även att man
inte behöva revoltera, men att man får om man behöver. Man får, ja. Verkligen man får. Mm. Skål. Skål. Glad andra advent. Mm. Men jag har... Oj. Och då har jag faktiskt en... Då kan jag göra en sån här radioövergång, ni vet. På tal om. Du sa ju att präst är ett halvofficiellt jobb. Mm. Och jag ser det som ett sånt jobb som är en gärning. Delar du den uppfattningen att präst är liksom som ett... Som en gärning? Jo. Det tycker jag. Och jag fasar för pension till exempel. Men vi behåller ju vår, så att säga, legitimation ändå. Mm. Att vara präst är mer ett liv, egentligen. Ja. Mm. Mm. Jag vet inte riktigt vad jag är. Och det känns lite hemskt vad jag är om jag inte är det. Samtidigt så är det inte den där prästrollen så där som jag... Med kläder och... Alltså, inte det. Av jord där du kommer. Ja. Det är inte där nej, du är. Nej, inte det. Utan identiteten tror jag mer. Ja. Allt det där jobb som jag gissar att man gör när man inte är på högmässa eller... Mm. Det är också en väldigt stor del av prästjobbet, gissar jag. Alltså, där man inte är utklädd om man ska tala språk. Men du säger admin då, liksom, sitter och... Nej, allt som handlar om att ta emot församlingsmedlemmar, samtal. Ja, just det. Leda ungdomsverksamhet, konfirmander, alltså... Mm. Så terapiaktiga samtal kan man väl också komma på hos en präst som har tystnadsplikt. Ja, precis. Och det är en ganska viktig del. Mm. Att försöka förstå en människa. Att bli förstådd. Det finns något fint i det också. Att känna att klä tankar i ord. Liksom, så att jag tänker ibland på Sokrates, den gamle filosofen. Han sa att samtal, det är maivetik, alltså förlossningskonst. Att förlösa det som redan finns hos en person. Det vill säga inte att styra, du ska göra det, inte råda, utan att inse att jo, men det är ju så här jag tänker, det är det här jag vill, det är det här jag egentligen drivs av. Mm. Det tycker jag är spännande. Oj, vad intressant. Alltså. För det där tror jag är mycket av min, när jag har valt att se mig som troende, och det har varit, som jag berättat, en lång resa. Det, mycket av det i då samtal med andra är väl det jag har insett, att just tilliten på att svaren redan finns hos mig och tacksamheten för att jag kanske inte kommer nödvändigtvis få reda på dem. Nej. Alltså man kan vara tacksam ändå, även om det inte man går... Man behöver inte ha svar på allting. Nej. Vi brukar ju ge en liten tack för att du kom hit, gåva. Jag är väldigt förtjust i svärmeri, vid sidan om det här med den här lite mer seriösa samtalet på tro vi har haft idag. Och då är det ju lätt att... Alltså jag kan gilla kitschigheten i det katolska. Mm. Konsten, konsthistorien och allt det här glittriga. Det är så flamboyant, det är som en dragshow hela Rom. Alltså det är väldigt... Vad kommer nu, Kalle? Nej, men det är ju det på många sätt. Och ja, det finns en bild av Michelangelo från 1498 som jag tycker väldigt mycket om. Den kanske är mer lämpad på påsken, men för mig visar den väldigt mycket om min favorithelgtid, tilliten och kärleken. Som jag skulle vilja ge till dig som ett stearinljus för att du också ska kunna få elda upp det. Oj, en liten kopia av Michelangelos La Pietà från 1498. Men det här kan man inte bränna upp. Nej, det ska du elda ner. Det ska, som livet självt, vi består bara av en återfödelse i våra atomer. Och det ska vi manifestera genom att elda upp skiten. Men om du också vill ha något som du inte vill elda upp, så tycker jag att det som tron har hjälpt mig mest med, det är att acceptera att jag har ett värde bakom min egen självbild. Vackert. Därför skulle jag vilja ge dig den här. Som jag sett ur det nu. Men kolla här! Oj, Kalle! Titta! Alltså, man brukar säga att kopian kan aldrig bli bättre än originalet, men det här är bättre. Wow! Wow! Helt fantastiskt! Wow! Domine, vad står det? Sum. Vad betyder det, Kalle? Är det ett vokativ först, och sen är det en första person presens indikativa verbet vara. Så det betyder herre, jag är. Tyvärr är det så här att det är bara det här vi ser av en människa. Det beslöjade. Det som filtreras genom egot. Men bakom våra egon så finns det ju faktiskt en människa. Och där är vi ungefär likadana. Och vi har ungefär samma behov. Och man behöver inte vara så jävla åtskild
och inom oss alla öppnar sig valv bakom valv oändligt. Men nu blir vi väl stämda av trollstämmer för att vi inte har uppehållsrätt. Må han vila i frid. Tack Toje för att du ville komma. Ja, men tack Toje. Tack för att jag fick. Det betyder så mycket att du ville komma. Tack så mycket för att jag fick. Och vi ses igen hoppas jag. Ja. Och god jul i förskott. Ja. Från oss alla till er alla. Ja, verkligen riktigt glad andra advent. Tack för att ni har kollat. Hej då. Hej då. Då toj, ja toj. Ah. Och sen har jag fått leva med det. Lite mjukare ju. Ja, faktiskt.